så har klockorna åter ringt in en ny helg. Vi är mitt i fastan. Imorgon är det midfastosöndagen med temat Livets bröd. Det handlar om Jesus. Han är brödet. Brödet som påtagligt ges oss i den heliga nattvarden. Det här fanns med redan i början av hans liv. Han föddes i Betlehem som betyder brödhus. Man la honom i en krubba i foderbåset. För han var bestämd för att bli livets bröd. Om detta skriver evangelisten Johannes. Den som äter av det brödet ska leva i evighet. Under pandemin har många av oss längtat efter det brödet. Där vi har hungrat. Nu ges en möjlighet till vår församling att enskilt ta emot den heliga nattvarden. Man bokar en tid, kommer till Enskede eller Årsta kyrka och får ta emot det livets bröd om vilken psalmisten skriver: mätta de hungriga med allt gott. Tacka Herren, ty han är god. Evigt varar hans nåd. Så skall det befriade säga. Det som Herren befriat ur nöden och som han har hämtat hem från alla länder. Från öster och väster, norr och söder. Några gick vilse i öde öknar. De fann ingen väg till bebodda städer. De var hungriga och törstiga och deras krafter sinade. Då ropade de till Herren i sin nöd och han räddade dem ur deras trångmål. Han lät dem finna den rätta vägen till en stad där människor bodde. De ska tacka Herren för hans godhet, hans underbara gärningar mot människor. Han ger det törstande att dricka och mättar det hungriga med allt gott.